Nu har vi Axel med oss här och han har åkt på en Salomonskida som, vad heter den? Den heter QST 99 och den är 188 cm lång. 99 mm midja då, hör man på namnet. Vad tyckte du om den här skidan? Den är bra. Jag körde den här i höstas också här i Vemdalen. Och det jag fastnar för är liksom att den är så vridstyv, lätt. Den är faktiskt poppig till och med. Det får med sånt också. Yes. Samtidigt som den liksom är... Den skär bra liksom i snön. Och har... Nu provar den också utanför pisten för första gången. Och den har liksom så här schyssta egenskaper liksom när du kommer ner i den stökiga snön också liksom. Den skär igenom pucklarna på ett bra sätt. Så det är en stabil, en bra skida liksom bara... Om man ska jämföra då kanske med Candid-skidan också som jag också kört på, så har de lite liknande egenskaper just där liksom att de är ganska lätta och stabila under foten. Candiden är lite vassare när du ska ut liksom och köra på sladd i offpisten. Den här behöver du kanske ha lite större fält och kanske ligga lite mer på skärande sväng. Det är lite svårare att tvinga runt i svängarna, men fortfarande så här schyssta egenskaper för att hålla på utanför backen. Du testade ju QSD 106 i 2018 års modell och det här är ju QSD 99 i 2019 års modell. Och den förstnämnda gav du ju faktiskt en femma i betyg. Vad ger du den här skidan i betyg? Den får också en femma faktiskt just för sin mångsidighet. Om än nu så har jag ju kört Candid-skidan också och kan jämföra dem med varandra. Och skulle väl, om man ska gradera femman skulle jag vilja sätta Candiden lite före i klass 5. Men den här kommer liksom på en stark andra plats som man ska rangordna dem i klass 5. Tack så mycket. Och du förresten, sitter något på där man stoppar in pjäxan också på den här skidan ser jag? Ja, Salomons nya omskrivna shift. Och hur funkade den då? Är det bara massa uppsnack eller gick det åka med den här? Nu körde jag med alpinbindningar i alpinläget. Och det var som att köra med vilken bindning som helst, eller vilken alpinbindning som helst. Foten satt liksom där det skulle, inget gick eller glapp någonstans. Det som är skönt med när man kollar på den, så man står ju liksom väldigt nära skidan. Så du får en skön åkkänsla tack vare att du är så pass nära skidan med pjäxan. Det är lite skillnad mot de rambindningarna där man fick en ganska hög ståhöjd. Ja, faktiskt. Jag har haft ett par rambindningar. Mina gamla skidor som jag kör privat. Men bytte bort de rambindningar nu för några veckor sedan mot en vanlig mer alpin friåkningsbindning. Och det var så natt och dag liksom, att komma ner närmare skidan. Du tappar inte massa kraft som försvinner i gicklet i bindningen. Utan står du nära skidan så får du en skön kraftöverföring rakt över pjäxan. Och ska man jämföra typ med en täckbindning så en täckbindning är nästan ännu värre. I och med att det är ännu mindre bindning så har du liksom en... riktigt krispig känsla när du kör lagg. Vad tyckte du om den här skidan? Den var bra. Den var kul. Lite mjuk spannet för min smak. Så jag tyckte den var mjuk men fortfarande så här, bra isgrepp och verkligen okej. Okay. Så det är bara lite smaksak där. Sen hade den bra offpist-egenskaper, det lilla vi ute och körde. Gött flyt i den. Det jag saknade lite var tail rockern är inte så jäkla mycket. Så jag tyckte den tappade lite den här lekfullheten som den bjöd in i när man kom in i det först liksom. Men alltså en bra skida, bra allround egenskaper verkligen. Det låter som den här tail rockern att den kanske då har bättre egenskaper när man karvar i pist istället. Fick du någon känsla för det? Ja, precis. Jag tror alltså att lägga fokus på den biten istället så gör ni väldigt bra ifrån sig på den fronten. Men tappade lite då i offpisten. Helhetsbetyg? Oh, den har jag glömt av. Men jag skulle säga en stark 4 får vi säga. Ja. Nu är det dags att runda av för dagen. Hur känns det här? Nu har du åkt igenom 11 modeller. Det känns bra. Kul som fan. Kul att inte bara läsa sig till info utan verkligen själv få känna på det på riktigt liksom.
de som tittar på det här på freeride, om du skulle liksom råda dem till någonting, är det liksom att man ska titta och läsa på andra skidtest eller ska man testa själv, eller vad är den bästa vägen för att hitta en skida som passar en själv? Alltså har man möjligheten så finns det ju inget bättre än att verkligen testa allt som finns och känna sig fram, men det är inte alltid man kan göra det. Så då kan man ju läsa sig till och lyssna på det här, vad vi har sagt och vad vi tycker, bilda sin egen uppfattning liksom. Gött, tack så mycket. Tack så mycket. Nu Emma, så har du kört någonting från Salomon här. Vad är det? Är det en QST eller är det en Quest? Ja, det är frågan, men vi säger QST nu då. QST Lumen 99 i media. Så det är alltså damversionen då, den så att säga, lite ojämställt, men den vanliga heter ju bara QST, men det är egentligen herrmodellen som heter QST. Du, vilken längd har du kört? Jag har kört 167 cm. Hade väl föredragit den lite längre egentligen, men det var den här som fanns just nu. Funkade absolut bra också. Jag tyckte om den här skidan, jag tyckte den var nice. Det kändes som en bra freeride-skida liksom, och jag hade absolut kunnat tänka mig att shredda omkring på den. Hur var den? Prövade du lite mer fart och stora svängar och sådär? Hur tyckte du att den var då? Ja, det gjorde jag. Det som jag tänkte på, som jag kunde uppleva, var att den kunde bli lite fladdrig i toppen. En viss tendens till det. Men jag tyckte ändå om den liksom. Jag tyckte att den svarade bra liksom, och det var kul att åka på. Var det en svåråkt eller lättåkt skida skulle du säga? Jag skulle säga att den är relativt lättåkt faktiskt. Jag tror att den skulle kunna passa de flesta åkarna, skulle jag säga. Och helhetsbetyg? Det blir en 4. Då står vi här med Thomas från Salomon. Och vi tänkte prata lite om en ganska klassisk friåkningsserie. Vad är det du har i handen? QST 99 har jag här. Vi har ju haft just den här QST-serien då, kom ju för, vad är det nu, 3 år sedan. Vi har gjort ett lyft på framförallt 99 och 106 till år. Inte bara designen utan även innehållet i den. Så att, ja, den ser snarlik ut och formen på den är samma. Men det har hänt lite grann under huven så att säga. Och vad är det som har hänt här under huven? Vi har gjort en lite lättare skida. Vi använder ett lite lättare träslag egentligen, så att den är ungefär 140-150 gram lättare än vad den var tidigare. Vi har även lagt in någonting som kallas för basalt. Egentligen en, ska man säga, ett stenslag, eller man använder det när man fogar till exempel. Tanken med det är att vi vill ha en skida som tar upp vibrationerna bättre, så att den blir helt enkelt lite köttigare när vi kör på, stabilare. Vad är det för typ av skidåkare tycker du som ska välja just QST 99? 99 är en väldigt så här allround skida. Jag tycker den är superfin och så här racebakgrund. Tycker den som sagt i pisten är väl där den kommer gå allra mest. Men med lite bredare media och så kommer den gå superfint även utanför pisten. Men träffar en väldigt bred publik från, ska jag säga, unga till även äldre åkare. Yes. Med den här nya shiftbindningen på då, tror du att många kommer ha den och som turar en del också, eller vad tror du där? Ja, men det tror jag. Hela idén med shiftbindningen är ju i den här uppsättningen är det ju, ska man säga då, den optimala uppsättningen. Jag menar, man vill ha en skida som är hyfsat lätt att tura med, men man kanske åker mest i pister och även utanför. Men här har vi ju något som funkar väldigt, väldigt bra över hela berget. Och tillsammans då till exempel med våran antingen QST ProPX eller till och med S-Lab Mountain, så har vi ju faktiskt en uppsättning som idag är väldigt, väldigt lätt men ändå som med riktigt bra tryck i. Så att idag har vi ju faktiskt lösningen på en uppsättning som funkar till allt vi vill åt. Om vi släpper QST 99 och tittar på 106an. Nu kommer vi teståka 99an, men om vi bara kort pratar om 106an. Vad är det för, är det samma sak där, att det är samma mått men att det har hänt saker under huven? Exakt, vi har gjort exakt samma förändring på 106an som på 99an. Så QST-serien i övrigt är oförändrad förutom att det har fått ett ansiktslyft. Men när vi pratar 99-106, både på herr och även på dam då, i Lumen och Stella,
så är de lyfta på exakt samma sätt. Så lite lättare men stabilare. Har du i huvudet, vad ligger vikten på 106 nu? Jättebra fråga. Jag har den inte i huvudet. Förra året minus 150 gram. Tack så mycket. Tack.